Morgon, hörni, och välkomna till en vlogg. Det var ett tag sedan. Idag är det onsdag, klockan är runt 8:30. Jag håller på att vänta på ifall pojkarna ska komma in. Alfons! Kasper! Hej! Ja, men så här då. Planen idag, det är att jag ska vara hemma. Och ta det lugnt, fixa och dona hemma helt enkelt. Det behövs plockas i ordning, det är lite stökigt i lägenheten. Och kanske dammsuga och sånt här. Nu kom Kasper. Hej Kasper. På den senaste tiden har jag behövt ha ett lugnare tempo. För att alltså, jag är bara så himla trött hela tiden. Alltså det är helt sinnes. Det är så svårt att beskriva den känslan. För att ordet trött känns typ inte tillräckligt för att förklara hur det känns. För det låter så, men jag sitter och jag är trött. Men alltså, jag har varit så trött de senaste veckorna. Men jag finner mig i det. Det är liksom helt okej. Okay. Är det det jag och min kropp behöver så är det så. Hej Alfons! Är du här också? Åh, mina pojkar. Vad ska du? Oj, nu kommer nästa. Hej Kasper! I vanlig ordning. Vi alla vill ha uppmärksamhet. Ska vi kanske vara lite hurtiga och dra upp gardinerna? Jag har förresten äntligen börjat dra igång mitt projekt med att måla om möblerna här inne som är svarta. Jag har beställt en sån här primer som man ska lägga in när man målar. Och sen där, så vi får se när det kommer. Alltså jag fattar inte hur jag lyckas stöka till det så himla mycket när jag är hemma själv. Oj. Ni ser ju. It's a bit of a chaotic situation. Men jag orkade verkligen inte fixa och diska och vad jag skulle göra efter middag igår. Och det här är så typiskt mig. Det här är Karls shorts som jag satte på mig för några dagar sedan. Och nu har jag levt i dem sen jag satte på mig dem. Det är så typiskt mig att ha på mig samma grej konstant. Nej men alltså att få börja dagen här ute. Det är så otroligt härligt. Och Karls pappa har varit här och byggt så att det blir... Luften kommer in så att katterna kan vara här, om ni förstår. Utan att de kan trilla ut ur balkongen. Och de älskar ju det. Alltså de sitter ju och sniffar på luften hela tiden, gör de. Det är liksom det här lugna tempot som jag har älskat på det senaste. På ta det lugnt. Och dricka en iskaffe här och sen... Fixa lite med krämer och bara mysa runt liksom. Min iskaffe är uppdrucken och jag har kollat på lite videos. Eller två stycken. Ja, jag känner mig lite pigg nu. Jag känner att det är skönt att, liksom, att få vakna här ute. Jag ska nu fixa hudvård. Sen så ska jag sminka mig lite grann. Bara lite, så jag känner mig lite pigg. Och sen ska vi ta tag i kaoset som är i den här lägenheten. Men jag gillar det faktiskt. Alltså att, inte att det är stökigt utan mer att plocka i ordning och hålla på. Det är lite satisfying faktiskt. Men det är lite irriterande när det är så stökigt. Alltså jag måste ju visa er. Alltså, jag har nämligen köpt ett litet kylskåp där man har sin hudvård. Exempelvis typ ögonkrämer och masker. Sådana saker man vill ha kalla. Och alltså, det här är gulligaste någonsin jag ska visa er. Men liksom, titta på det här. Det är ju liksom babyblått. Och det liksom ser ut som smägg. Ni vet, de nära
kylskåpen. Alltså titta. Som jag har pratat om på min Insta story så har jag nu tagit slut på vad jag tror är mitt sista paket bonuspads. För nu ska jag inte köpa några mer bonuspads. För jag fick hem såna här som inte visste existerade. Och detta är liksom återanvändbara bonuspads liksom, fast inte i bomull då. Så att efter man använt den här så tar man bara och tvättar dem i tvål och låter den torka tills nästa dag, så kan man använda den igen. Och sen så en gång i veckan så tvättar man den i tvättmaskinen. Helt enkelt. Och jag är så glad över att det här fanns. Jag visste liksom inte det. Och sen så höll jag på att använda Kix Beauty Act Glow Toner. Just nu håller jag på att testa den. Jag fick alla tre. Men just nu håller jag på att använda den här. Nu har jag fått lite mer space här inne. Också fick jag hem lite från Indie Beauty. Deras nya serum och så. Detta är deras hydrating serum. Jag har använt den 2 gånger nu. Glöm inte halsen. Och sen liksom att kunna ta en ögonkräm här. Som är kall. Alltså hur trevligt. Hur trevligt. Liksom tänk på morgonen liksom. Samma lite puffiness runt ögonen. Det här är ju perfekt. Jag har lite produkter från Glow Recipe som jag håller på att prova. Vissa gillar jag, vissa händer ingenting med. Detta är deras Dew Drops. Och de gillar jag. De brukar jag använda alltså, som hudvård när jag ska sminka mig. För att få lite glowiness. Men typ deras sån rengöring, den lila, det hände ingenting. Så den var jag väldigt besviken på. Och nu när jag väl är här inne i badrummet så ska jag ta och dra igång en tvätt. För jag behöver tvätta lite grann under dagen. Så det är lika bra att dra igång den redan nu. Så det blir en svart tvätt. Här bland annat har vi en sån som jag använt som nu ska tvättas. Alltså så himla bra. Jag är så taggad av det här. Liksom ni vet när man typ är ute och reser. Vad man måste liksom räkna. Ja men hur många bomullspads kommer jag behöva liksom. Det är alltid standard liksom. Sådär. Första tvätten. Nu ska jag sätta mig och sminka mig helt enkelt. Sen ska vi dra igång. Jag funderar på om jag ska göra en vårhaul. För att ja, här har vi lite... Eller ja, födelsedagspresenten till mig själv. För jag fyller ju 20. Ja, men jag sminkar mig och så hörs vi. Nu är klockan 10:30. Och jag har sminkat mig lite granna. Och sen så jag slänger på mig träningskläder. För att det är ju så nice att ha träningskläder på sig just... När man har en hemmadag och så här, för att jag blir så varm och så svettig liksom av att gå runt och städa och så här. Så därför föredrar jag att ha träningskläder på mig. Håret uppsatt så att ingenting är i vägen. Jag tycker att vi tar oss an köket först. När jag städar så börjar jag alltid i köket. Jag ska dra igång en diskmaskin från middagen igår. Så, nu ska jag bara ta bort allt annat här. Med en sen frukost. Och nu piper det i badrummet. Så nu är det dags att fixa med tvätten igen. Ja, jag kommer. Vart kommer det ifrån? Inte det typ en Disney-film eller något? Thank you.
nu igång och sen så är torktumlaren igång ju. Och sen efter den tvätten som håller på att tvättas nu så har jag bara en tvätt till att göra som är med sängkläder och så. Så det känns jätteskönt att beta av det nu. För det samlas ju på tvätt hela tiden. Och sen att jag har fixat golvet där. Jag vet inte, det har varit några konstiga fläckar. Jag vet inte vart de har kommit ifrån. Jag tror att det kan vara kattsanden. Ja, jag vet inte. Och som vi såg, dammsugan. Detta är vår nya dammsugare som vi har haft i några veckor. Detta är Dyson. För att jag har ju pratat om er, eller pratat med er om i någon annan sån här video när jag städar. Att våran dammsugare som vi hade var katastrof. Det var typ en dammsugare vi köpte för typ 700 spänn eller någonting. Och den tog liksom inte upp någonting. Den bara sköt iväg kattsanden och plockade inte upp det. Och inte heller hår från katterna och så här. Så det var ju helt värdelös. Så att vi tog och investerade oss i den här från Dyson. Vi ville fortfarande ha en som är handhållen liksom. För att det är så himla smidigt att bara dra fram. Så man får ju flera olika munstycken till den här. Jag är så nöjd. Vi båda, jag och Carl, är så nöjda över den här. Alltså den är grym. Tar upp allt. Så det jag ska göra nu är att jag ska plocka undan lite i hallen, ta bort skor och sådär. Och så ska jag dammsuga rent där också helt enkelt. Jag tror jag ska ta och dammsuga resten av lägenheten, golvet och mattorna. Och sen hade jag tänkt om jag ska spela in haul då. För då kan jag visa mina födelsedagspresenter och sådär. För jag, det kan ju vara kul. För jag har ju lovat mer liksom fashion videos. Och sen är det toppen för att min granne, den här vill jag bli av med. Så min granne ska få den. Och sen så hade jag beställt ett par jeans som var för små. Och hennes likadana hade gått sönder. Så ska hon köpa dem av mig. Så slipper jag skicka tillbaka. Alltså det är så jobbigt att skicka tillbaka grejer. Snälla. Nu ska jag slå mig ner på balkongen med min hallondricka. Det är 10 minuter kvar på torktumlaren. Så jag tänker, då tar jag en liten paus här. Nu har solen kommit fram. Så himla härligt alltså. Lite luft. Alltså det blir så fruktansvärt varmt i badrummet när man håller på både tvätta och torktumla samtidigt. Klockan är 3. Jag har tagit bort mitt smink för att jag har tränat lite granna. Alltså det är någonting som jag har känt varit jätteskönt på de senaste veckorna. Att få ut massa energi och bara... Jag vet inte. Det är nice. Faktiskt har jag inte haft några dumma tankar efter jag har tränat. Och det är ju ett under. Ja. Och det här är taco. Det är Asian style. Svingott det är i alla fall. Jag häller fräsch. Och jag är på skottar. Det är så gott där. Varför jag har börjat visa mer i vloggarna när jag äter. Det är för att jag vill inte att det ska framstå som att jag inte äter. Och ja, det är väl det egentligen. För att det blir lite fel. Om det går en hel vlogg och man inte ser någon mat. Liksom. Kom igen. Jag har en väldigt bra relation till mat idag. Vilket jag är så tacksam över. Jag skulle aldrig göra en what I eat in a day video. Jag ser inte meningen med det. Det är bara onödigt. Men så här att jag sitter och äter, det tycker inte jag är så farligt. Eller det tycker inte jag är något problem med. För jag vill som sagt visa att jag äter alla måltider liksom. Och inte skippar måltider, för det kan man tro om jag inte visar någonting. Mat är helt fantastiskt alltså. Nu har det gått ett litet tag. Jag har redigerat en video. Fixat thumbnail till det. Och sen har jag köpt Max. Så att jag blev inte helt mätt.
Och jag åt en sån här mellantid, så här mellan lunch och middag. Så det blev, eftersom att jag inte är superhungrig för jag åt ju taco förut, så blev det pommes, chili cheese och lite kyckling. Så jag håller på med den här videon nu ett tag, fixat thumbnail som sagt då, och nu har jag också publicerat den. Så det känns jätteskönt att jag har en video uppe, hoppas ni kommer tycka om den. Jag har ju till och med köpt alltså Max Umami Dip, för den är helt otrolig, alltså jag är besatt av den just nu. Jag har ju förätit mig på deras cheese dip. Så nu är jag helt besatt av den här. Jag menar hur många såna här jag dricker. Alltså de är helt otroliga. Och så ska jag kolla på Robinson. Idag har jag varit duktig, produktiv, tränat och jag har filmat och städat. Jag tror att han har lite svårt för mig också. Jag vet att han kommer att hålla på att påverka och säga vi... Sveriges yngsta mästerkock har börjat. Och alltså han Fredo, alltså han är det gulligaste jag sett. Han är ju helt underbar. Alltså han, alltså i första avsnittet, han syntes inte ens bakom den där surprise-boxen. Alltså det var det gulligaste någonsin. Nej, jag älskar Mästerkock. Både den vanliga och den här med kidsen. Jag tog faktiskt och tog en dusch, jättehärligt. Gjorde en massa Olaplex-behandlingar med hela serien. Det känns jätteskönt. Och ja, nu har jag lagt mig i sängen helt enkelt. Och... ska kolla klart på en video, sen ska jag helt enkelt ta och gå och lägga mig. Jag är otroligt, otroligt trött. Det har varit en lång dag. Men jag har fått gjort mycket, så det är jag stolt över. Men hörni, tycker ni om mina vloggar, jag tar supergärna och tryck tummen upp. Så att jag vet det framöver. Och glöm inte att prenumerera, så att ni inte missar när jag lägger upp en ny video. Ja, ni får helt enkelt ha det så jättebra. Tills vi hörs nästa gång. Hejdå!